Man skojade och skrattade som vanligt omkring mig, men jag kände mig så frånvarande. Jag satt i mitt kök och det var morgon och familjen samlades för att äta frukost. De pratade om resor och vänner, vilket var helt ointressant för mig. Jag hade andra bekymmer. Min familj stod mig nära, men de tycktes ändå inte se hur jag mådde, eller ens undra varför jag var så tystlåten och aldrig tog hem några kompisar. Det hade pågått ett tag nu. Mobilen plingade till och jag läste innehållet. Är det roligt att göra sådana grejer? Plötsligt hade jag ingen större aptit längre. Jag lämnade bordet och gick och borstade tänderna. Vad är det för fel på mig? Alla dagar såg likadana ut. Aldrig hände någonting nytt. Jag lämnade alltid mitt hem med en klump i magen. Den växte sig bara större ju närmare skolan jag kom. När bussen rullade in vid hållplatsen hoppades jag innerligt på att tjejerna inte skulle sitta där längst bak och hånflina som vanligt. Men vem försökte jag lura? Självklart satt det där och jag såg deras ansiktsuttryck förändrades när de fick syn på mig. Jag hittade en ledig plats långt fram i bussen men kunde ändå urskilja deras viskningar. Och trots att jag satt med ryggen mot dem kunde jag känna deras brännande blickar. Var det ingen som ville se vad som hände? Just den här dagen var annorlunda. Jag visste det inte än, men skulle snart få reda på varför. Första lektionen var samhällskunskap. Min ordinarie lärare var sjuk och skolan hade för en gångs skull lyckats få tag på en vikarie. Han var ung och utstrålade en trygghet som resten av klassen också verkade lägga märke till. Finns det någon som kan dra en slutsats av det här? Han gav mig ordet och frågade vad jag hette. Vad heter du? Klara. Men fan bryr sig om vad hon heter? Klumpen i min hals växte sig större och jag kände ilskan sjuda inom mig. Jag knöt mina nävar så att naglarna skavde i handflatorna. Hörrni tjejer där bak, kan ni vara tysta nu? Om ni har någonting som ni vill dela med er av så kanske ni kan säga det så alla hör. Tjejerna satt tysta och var chockade. Jag kände mig genast lite starkare och mer hoppfull. Lektionen tog slut och i ledet på väg ut från klassrummet fick jag den bekanta knuffen mot axeln. Ilskan sköljde över mig som en våg och mina steg började öka i riktning mot dem. Min hand höjdes av ren instinkt för att slå till, men jag drog tillbaka den i sista sekund. Dagarna tycktes passera fortare när vi hade vikarien. När alla redan hade gått till lektionen stod jag ensam vid skåpen och letade fram mina böcker. En lektion kvar. Tror du att du kommer undan bara för att en enda lärare tycker synd om dig? Tror du det? Va? Du måste stå upp för dig själv och inte låta dem behandla dig dåligt. Thank you.
Vad ska du någonstans? Jävla trött är jag! Håll gärna upp då! Annars kommer de aldrig låta dig gå. Jag höll med husen och tog bussen in till stan där det lyser skit. Hela världen är så underbar. På bussen in till stan, hela världen är så underbar. Såg att det lyste, hörde musik just där. Och då tog jag som en invit, men din blick var mörk. Trots jag mattan bredvid okända skor. Jag fattar allt och ingenting. Det stod ju du som alltid skulle vara min. Du såg exakt lika påkommen ut som du var. Men ärligt talat, det var skönt med ett